Nu är vi tillbaka i köket med finalisten Albin Westman som alldeles strax ska få se den hemliga råvarukorgen. Ja du, vad vill du absolut inte ligga här nu då? Nej men vänd på det, jag tror det spelar ingen roll. Det får vara vad som helst. Jag har favoriter då. Vad har du för favoriter? Snarare. Om vi vänder på den. Vänder på den då. Favoriten. Det får gärna vara en fisk. En fisk, någon speciell fisk? Det får gärna vara en torskfisk. En torsk. Ajaj. Tror vi att det är en torsk? Det vet vi inte. Vill vi titta vad det är? Ja, väldigt gärna. Då är det långsamt då. Ja, det är väldigt sakta, försiktigt och fint. Känna lite så. Okej. Okay. Vi lyfter, vi hjälps åt. Här får du se råvarorna. 2012. Där låg den. Fan vad härligt, en hummer alltså. Ja. Känns det bra? Ja, det känns väldigt bra. Väldigt bra. Var det otippat? Eller? Ja. Det var det. Väldigt otippat. Men fantastiskt. Och nu är det så att du vet ju inte uppgiften än. Nej. Nej. Och den kommer här. Okay. Du ska på 3 timmar tillaga 14 kalla förrätter och 14 varma förrätter. Samtidigt ska du alltså presentera 28 tallrikar för juryn. Är det så? Okej. Okay. Så är det. Mm-hmm. Och du kommer få tala med tävlingsledningen nu. De kommer förklara exakt mängder av allting. Mm-hmm. Och du får kompenio och annat. Och du har möjlighet att skriva recept hela natten. Mm. Det blir ingen sömn för mig. Lycka till. Tack. Lycka till. Tack så mycket. Härligt.